Välkommen tillbaka till mig, Smutsen. Kingdoms and Castles står på schemat i episod 4. Vi har ju råkat på ett par drakattacker, vikingattacker. Vi märker att vi behöver få ett starkt försvar, men jag tänker mer att vi har zoomat in här på de här fiskarna som är ute och ser till att de som bor här i närheten inte har så god atmosfär omkring sig. Det han ser, man ser en kyrka, man ser ganska härligt här ute. Det är inte mycket till fisk, men det är alltid något för de här stackars herrarna att hämta in. Det ser nästan ut som att de har vatten i båten. Hur som helst, här har vi ju det lilla slottet som vi har börjat, det här vi har byggt upp. Nu fick vi in en drös med mat. Jag har ju byggt egentligen utan någon så här sporadisk tanke på framtiden, utan jag har byggt. Och vi måste motstå nästa vikingattack. Vi har ju två nu, vad heter det, ballista som står uppe på tornen och ska ta hand om de här vikingarna. Jag vet, det är inte tillräckligt. Vi skulle nog behöva ha ett torn till här nere. Majra har dödats av vargar. Åh, just det, här var det, vi behöver träna svärtruppen, men vi har ingen så här material. Det är därför vi började med någon, försökte bygga upp den här. Okej, vi behöver 19 skog till. Kan vi inte liksom kolla läget? Det är inga vargar. Jo, ta mig fan, det är vargar överallt. Vargar. Nu går ni mot eran död. Om inte de här vargarna tycker att ni är osmakliga. Så. Ta den här delen istället. Jag bara kollar läget. Okej, bra. Så vi har till 13 stycken hittar tillfredsställare. Vi börjar få fullt bemanning på folk. Åh, nu hade jag klistret på foten här under. Jag vet, det var otäckt. Så, nu blir den färdig nu. Träkol, då ska vi se. Den producerar tools och armaments. Den saknar kol. Det har vi 190 av, då har vi tillgängligt. Det ska inte vara något problem. Förbruka en träkol och järn för att skapa verktyg och krigsmaterial. Och vi behöver ju krigsmaterial hit, tror jag det var. Vi ska kolla. Det är nog grått. Och här är det grått. Det är armament. Yes! Då kommer vi alldeles strax kunna producera krig eller trupper. Lata bönder. Som sagt, vi har inga lediga. Hur många jobb? Militärutbildare. Okej, vi behöver ha mer folk till det. Så istället för att vänta på att potentiellt få in fler invånare. Kanske vi skulle behöva ha lite mer mat. Det ser lite dystert ut. Har vi inte byggt bageri, utan vi slänger upp ett litet par jordbruk till. Och efter det så ser vi till. Vänta, R. Så gör vi. Ta bort den. Bygger en liten väg till runt. Här finns det bara massa vargar. Försöker bara stadsplanera lite. Vi ska ha en stuga här. Ska vi ha en till herrgård då? För jag tänker, vi ska ju ha svinen till svinherd. Nu försöker vi inte. Och sen en herrgård till. Och sen ska vi ha en stuga till. Här får bli. De klarar att gå in. Det är inte så noga, de klarar att gå in. Och sen tar vi en väg rakt över där. Så, de här lär ju tycka att det luktar jävligt illa från grisarna, de här svinen. Men det får vara så. Har vi någon... vi har en slaktare också. Slaktan. Så. Det är gött. Hur står det till här då? Försöker samla ihop utbildningsförnödenheter. Vi har inga arbetare där. Just det, det här byggs upp så att vi kan få hit mer folk. Så är det. De är lite boring. Livskvalitet, frisk, 15 är överfulla, fungerar inte. Ska vi försöka bygga ett sjukhus då?
En myllrande stad, en blomstrande stad att skapa tack vare ditt ledarskap. Okej, okay, vi tar ett sjukhus där. Why not? Och plus 87. Det är för att de känner av att det ska bli... Just det. Vi ska se till att vi tar... Och sen hade vi nog ballista. Och behöver cash. Vi har ju skattesatsen till 20. Jag hoppas att ni ändå är hyfsat glada. Vi är klart det här. Nu har vi bara två människor till som kan komma här. Det är inte tillräckligt bra. Vi behöver få mer. Okej. Okay. Ja, nu är inget utropstecken. Nu känns det som att alla kommer vara matade resten av året. Ni måste bygga... Saknar ni någonting eller? Ni måste bygga klart här. Prio, herrgård, hus. Kom igen nu. För jag tänkte jag skulle bygga ett torn där, ett torn här. Så ska jag bygga någon brunn här också så att det inte börjar brinna här. Men det är nästa steg. Nästa steg. Vad är det ni gnäller om? Okej, okay. Jag förstår att jag bygger väldigt mycket, men ni måste prioritera de här husen, egentligen. Jag kanske inte har tillräckligt med skog, by the way, 11, 45, okej. Okay. Vi gör sådär. Det brinner! Fire in the house! Fire fry! Okej, okay, de var snabba på alerten. Alerten snabb. Skönt. Det känns ju potentiellt att vi skulle... Hur går det för er här? Ni har fem arbetare. Bra, då borde du liksom... Redo att använda. Bra. Det här borde ju lösa sig. Vilket gör att om vi hade haft några utbilder här så hade de liksom kunnat bli bra. Mat rullar in. Vi är klart husen nu. Svinsten färdig. Åh, här finns det mycket grisar. Det är bra. Kanske inte så smart att de egentligen är på varsin ända av liksom världen. Eller världen. Staden, men... 2,75. Vi har är det en stuga som har blivit färdig? En stuga är färdig. Vi har två herrgårdar. Brinner, det brinner! Har vi någon brunn här? Ja, vi har brunnar här, alltså den släcks. Bra jobbat! Stabilt! 22 folk tittade med oss två. Men nu måste... 62, en genomsnittlig levnadskvalitet. Det här... Vad är det du gnäller över? Beskatta, så jag förstår att det kanske... Oh, just det. Ballistatorn. Bra! De är ju supernöjda där. Ska vi försöka ha ett torn till här någonstans då? För jag tänker även när draken kommer. Det är tre torn här, väldigt centralt. Det är bra. Okej, då har vi 1, 2, 3, 4. Alla är ganska centralt. Så ytterkanterna är ju extremt... Ja, nu har jag inga arbetare. Men det, eller... Vi hade ingen... Vad heter det? Dögrävare! Var det ordet jag letade? Ingen dögrävare ett tag där. De sa... Eller så var det att de inte hade någon pengar. Levnadskvalitet måste ju upp. Och säkerheten är någonting jag tänker på. Vi har hyfsat... Med allting här. Nu när vi har skövlat ner en skog. För jag tänker nu, får jag bara ut militärtrupperna här? Inte fullt på man... Åh, det brinner! Åh, här behöver vi brunn. Fan, nu kommer den här husen brinna ner. Ja, de springer med vatten lite längre från. Aha, de gick. Jag trodde det kom liksom så här sjömän. Vad heter de? Sjöjungfrör och sånt där, typ. Aquaman kommer upp och ska släcka elden. Något sånt i den stilen. Det brann inte ner. Okej, okay, nu skönt. Vatten.
producerar staden. Nästa vikingattack. Torn. Den byggs. Ska vi sikta på ett torn här också då? Ja, vi bara smäller ut den. För det kommer ju komma en drake till. Kom igen nu, 25 guld. Jag skulle ju vilja dra ner beskattningen. Och nu har jag ju 25 guld. Jag hade 25 guld, nu hade vi 14. Vem tar mina pengar? Vem plundrar skattkammaren? Det ska ju vara jag och ingen annan. Okej, skatteintäkter. Betal till soldater. Är det de som står i tornen eller? Sjukhus. 45 till sjuk... Det var lite optimistiskt kanske att bygga ett sjukhus här tidigt. Men ja. 12 betal till kyrko... Det finns ju inga pengar. Jag skulle behöva höja skattesatsen hur högt som helst. Ja, men det är skönt att det är 7 bönder som har utmärkt hälsa i alla fall. Okej, kolen sjunker, vilket betyder att vi behöver ha mer skogsproduktion. Jag vill ju inte... Det skulle... Hade vi ingenting så här stenborttagning? Ja, som vanligt, det behövs alldeles för mycket resurser. 7 flyttade till mig. Seriöst, vad hände min hand? Borde jag haft typ mer? Strunt samma. Nej, direkt jag ska bygga torn så försvinner det pengar. Eller torn, ballista. Nu kommer de här jävla dumma vikingarna och ska plundra mig igen. De stal en massa pengar förra gången. Kommer ni från samma håll? Det gör ni inte. Jävla luringar, vi... Ah, skit, jag skulle bygga torn här. Jag behöver kanske ha skytteskola för att kunna ha utnyttjat det där. Och jag har inga pengar till att bygga en ballistatorn. Okej. Det känns lite som att de här två vikingarna. Vad ska vi kalla dem? Ivan den förskräckliga höll jag på att säga. Och Peter den stora. Det är väl typ så de heter. Men det var ju två ryska typ tsarer som jag nämnde där. Jag kan inte säga typ. Gamla fornordiska vikingar. Man kan inte trycka på dem heller. Han. Flaggbärare nummer 1 och flaggbärare nummer 2. Och sen kommer lilla flaggbäraren efteråt här. Jag har inga trupper än, eller hur? Vart är min stad? Där. Vad är jag? Myllrande stad. Jag är en stad. Träna svärdtrupper. Nu är det en arbetare här. Brett Henry. Grattis Brett Henry. Ingen personalting. Jaha, nu ska du springa och släcka eld i typ pubben. Det var viktigare än att försöka träna, okej. Okay. Åh, oh, shit, det här kommer inte gå något bra. Kommer inte gå något bra. Åh, nu har jag ju pengar. Något sånt där, okej. Okay. Nu är det allt nästan färdigbyggt. Så vi drar ner skattesatsen då för att locka till lite mer människor. Skatt förstår jag ju. Ingen vill betala för mycket skatt. Här kommer Ivan. Här kommer Ivan. Ivan kommer. Och sen kommer de. Okej, den här truppen med smal flagga var lite snabbare. Jag ser ju klart och tydligt att det här ballistatornet inte kommer att vara klart. Spelar ingen roll hur mycket optimistiskt det är. Jag hinner få in lite mat. Jag behöver definitivt mer mat. Nej, nej! Och de dödar många. 5. Jag vet inte, vad hade vi? 80. Nu börjar vi skjuta på dem. Skjut mer. Ja, de tog mina pengar. De gick in för att plundra. Ja, det är väl vad vikingar gör. Så 5 vikingar. Åh, shit, vi behöver verkligen militär. Åh, schysst att 14 flyttar in när vi har vikingar attack. Det här kommer vara jättekul. Nu kommer de här typ mer brutala som är beredda att typ börja tända eld och grejer. Skjut! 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 Ivan! Skjut på Ivan! Ivan här! Jag har inga pengar så okej, det funkar kanske inte. Ivan! Torn! Nu brinner det.
Ja, ni attackerar. Ja, ni tänder eld på tornet. Smart. Det känns som att jag kanske ska prioritera militärutbildning. Där kanske. Så att vi ser till att ha militärutbildning. Okej, okay, har ni tagit mina pengar nu? Har ni tänt eld på allting? Är ni glada nu? Försvinn! Schas! Trauma från senaste vikingattacken, jag förstår det. Det kommer inte bli bättre. De är glada att vikarna förstörde sin senaste invasion. Yes, vi fick någon liten krabat. Men det känns som att vi behöver en skattesats på 20. Det känns definitivt som att vi skulle behöva en till kolmilla. Minst en. Det ser ut som att vi potentiellt även behöver mer mat. Så vi skulle behöva mer jordbruk. Vi behöver potentiellt ha mer spannmålsmagasin. Eller? Har jag ingen spannmålsmagasin? Jag har en lagerplats där. Spannmålsmagasin. Jag tänker det är mycket större område där. Omfång. Okej, nu får ni jättegärna börja flytta in. Inga besökte oss så berättelse om vårt svaga försvar mot vikernas anfall och skrämt bort besökarna. Men nu börjar det hända grejer inne. Kolla! Det är ju... Kolla, de tränar till och med. De saknar guld. Ja, men vi försöker få in pengar, så ta det lugnt. Det här är ju fantastiskt. Vilka framsteg vi gör. Undrar hur jag kan... För de här trupperna ska definitivt springa och döda de här vilda bestarna till, oj, jävlar, till vargar. Jag trodde inte jag skulle leva så här länge, men viken är ganska snäll ändå. Jag undrar hur många som har sagt det i världshistorien att vikingarna är snälla, jag tror inte det. Och då menar jag inte dansbandet vikingarna, absolut inte dansbandet vikingarna. Babel, nu är traumat borta, trenda mot 67. Skulle vilja ha den lite högre. Överfulla eller fungerar inte? Okej. Okay. Jag vet varför det inte fungerar, för jag har inga pengar. Varför jag inte har pengar, för att jag får få invånare. Och det känns nästan som att jag borde kanske inte förstöra men stänga av det där. Det blir lite som en ond cirkel här kanske. Nu ska vi se, vad har vi? Evenemangsplanerare. Skatteindrivare skulle vara bra. Spannmålsarbete, värdekvansarbete, stenbrytare, gruvor. Okej. Har dödats av vargar. Det... Har vi något mer vargproblem här? I'm watching you. Det är dubbel attack varg. Är ni färdigtränade nu eller? Det är lite bit kvar. Okej. Sju vikingar rädd. Åh, 14 kom. Fick jag... Yes, nu börjar befolkningen komma igen. Har vi... Åker de? Ja, de åker hem. Uff. Det är draken. Draken kommer om 2 år. Men vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 torn nu som kan skjuta draken. När han kom senast så hade jag typ 2. Så här är potentiellt mycket, mycket... Vi har en... Vi kan ju öka hastigheten. Vi kan ju slipper vi fjölas långsamt. För att det här är ju nyckeln. Är de färdiga? Yes! De rör sig snabbt också. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Vad händer? Döda de där jävla vargarna.
Okej. Okay. Har ni problem? Nu är de 3. 2. Hur får man mer? Oh, okej, okay, vänta. Oh, oh. Det står arméhälsa. 93 av 130, 95 dök jag sakta med tiden. Vad skönt. Jag tänkte jag vill inte återhämta. Vi har inga akut behov av det. Det brinner! Det brinner! Vi har, ja, det kommer klara sig. Vi har en brunn här. Vi har en brunn här. Brandkåren kommer. Okej, okay. 2 år till draken kommer. Fick vi 13 nya människor? 290, det är bra. Och 90 hel... Nice. 400 mat, ser bra ut. 7 bönder och utmärkt hälsa. Kan vara lönt att... Jag gör så där för att vi ska bygga. Vi ska expandera. Vi ska inte bygga herrgård. Det kostar pengar. Utan vi ska bygga ett gäng. Så. Och jag gillar ju att ha gata precis framför som man vet. Det här gör jag ju bara för att kunna få in mer befolkning för att kunna få högre skatteintäkter så att vi har jobb till allting. Vi liksom, vi saknar en hel del stenbrytare. Vi har inga stenbrytare för stunden. Vilket betyder att det här saldot kommer du aldrig öka i och med att du inte har några stenbrytare. Hur är hälsan förresten, grabbar? 100. Jag tycker återhämta då. Så får ni skynda er hem. För jag tänkte att vi ska döda de här vargarna här. Varför jag vill det är... Det är en stuga då också. För att vi ska kunna ta skogen här. Varför sjunker ni för? Värdshusen är full... Behöver vi bygga mer värdshus? Vad har vi värdshus? Är det krog eller? Det måste vara krog. Så, blir ni glada, bord, eller gladare. Saknar guld. Nu tränas de för fullt. För det tränas väl inget, jag måste... Precis, bra, okej. Okay. Jag är helt hundra på. Mot Sherwoodskogen! Allting bra. Alla nöjda och glada. Bra. En drake i sikte. Kanske vi ska springa och gömma oss då. För jag antar att de inte kan göra direkt supermycket. Och där kommer draken! Skjut han! Jag har ju inga pengar. Jag skulle behöva höja skattesatsen. Åh, va? Får jag... Tänk på att jag spelar hard. Kan inte någon typ springa och ta hand om draken? Det här... Oj, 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 oj! Okej, nu har vi 100 sängar. Vi behöver se till att alla... De är upprymda över att ha dödat draken. Vad bra. Då borde vi kunna få en drös med besökare här. Nu återhämtar sig tillräckligt här nu. För nu finns det inga... The wolves was no more. Okej. Och sen tar vi yxa och bara... Grymt! Sa grisen. Ah, det är ledigt. Kanske inte. Nej. Kom igen nu. Oh shit. Har vi inte byggt någon brunn ännu heller? Vi behöver se till att få dit en brunn. Narr.
Så, bra. Nu har vi lite brunn överallt. Brandrisk ner i botten. Märks att vi har skogsarbete. Oj, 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 vad glada de är. 20 stycken kom. Yes. Nu borde vi snart börja få in pengar så att det är tillräckligt. Alltså cashen börjar rulla in. Här Gert. Du får heta Gert, inte Hjärt utan Gert. Vi skickar in dig för döda dem. Oh shit, Gert. Överlev Gert. Okej, bra. Kan vi... återhämta. Nu behöver vi, eftersom det är bara 70, det kommer ta flera år innan det är färdigt. Det här ser nice ut. Nu har vi lediga jobb. Det här som sker... Va? Vi ska inte träna någon svärtrupper. Nu ser jag, nu börjar cashen rulla in. För att nu har vi liksom skatteindrivare. Allting mår jättebra. Vi har fått in, börjat få in stenar. Vi borde få ordentligt med malmingång här. Kan vi inte ännu... Kostar 45, okej. Men det här ser ju lovande ut. Grymt, sa grisen. Kolla klockan, ser att vi har sprungit iväg med tid. Klart det brinner igen. Då för stunden... Det här är helt sensationellt. Har vi ett hyfsat försvar för draken? Draken sänkte vi. Vi måste se till att fortsätta utveckla det här. Vi behöver då alltså ha... Men Ketsal låter ju väldigt lockande. Men jag tänker mer på... Det här var av en kasern. Vi ska ha en skytteskola som krävs 125 guld. Så det är liksom nästa mål. Sen får vi kolla. Vad har vi inte byggt här? Vi har inte byggt en brandkår. Det är bra. Avancerad stad. Vi kollar här. Vi har ingen trädgård. Gånghastigheten är långsammare än vanlig väg, men snabbare är ingen väg. Bonus, lycka om den bevattnade. Okej. Okay. Vi går vidare, fontän. Men då skulle vi behöva ha akvedukt. Och reservoar. Vattenhjul. Det är vattenhjulet som är... Måste vara i vatten. Det går bra. Okej. Okay. Kan vi göra någonting här då? Ah, det går. Oh, fantastiskt. Det här kommer ju bli super nice. Men det får bli i framtiden. Det är nästa avsnitt. Jag pausar här så att det inte händer något katastrofalt. Tack för tittat på mig, smutsen. Episod 4 är färdigt. Vi har dödat en drake, Tommy Fasiken. Det gick ju fantastiskt bra. Om vi bara tillbaka snabbt och ser om 2 år så kommer viken och göra surt för mig igen och så kommer allt gå åt skogen. Jag tror inte jag skulle kunna hålla på så här länge. Jag spelar ändå på hard utan att liksom ha spelat spelet innan direkt. Så tack för att ni tittar. Jag sänger ut grymt. Droppa en kommentar, like, subscribe om inte ni redan gör det. Nu kommer jag säga på återseende och game on.